Jag heter Isabel, är 14 år, snart 15. Och ja, jag bor här utanför Kristianstad. Handbollssal. Isabel, mörkt hår, hästsvans ner till axlarna. Rektangulära svarta glasögon. Svart t-shirt, svarta shorts. Rullstol. Passar snabbt en röd handboll till de andra i laget. Jag började spela handboll för 4 år sedan ungefär. Första gången jag testade så var det ganska nervöst. Jag visste typ inte hur man gjorde någonting. Men jag hade spelat lite, alltså passat några handbollar och så innan. Men det var typ ingenting som behövdes för att man kom snabbt in och lärde sig grunderna väldigt snabbt. Det betyder väldigt mycket för att när man typ var stressig i skolan och sånt så har man typ kommit på kvällarna och tränat och så har man typ tänkt på något annat under den tiden. Och då, ja, man har mått bra under den tiden och sen liksom, ja, kommer tillbaka till det vanliga, men just den tiden är väldigt bra. Det bästa med handbollen är att man typ varje träning lär sig något nytt och känner att man har gjort någonting för sig själv och för sitt lag. Och, ja, man liksom känner att man utvecklas typ hela tiden och så. För jag som inte testat handboll tidigare eller bara testat sig på lite tycker verkligen att vi borde göra det igen eller för första gången. För att det är verkligen någonting man borde prova i alla fall och se om man tycker det är kul efter det. Men det är väldigt bra att testa i alla fall. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.